Hur påverkas följande jämviktsläge av ett ökat tryck? Och har jag en jämviktsreaktion här så kommer den här reaktionen att försöka motverka varje förändring. Så har jag en tryckökning så försöker det här jämviktsläget ställa in sig så att tryckökningen motverkas, så att man får en tryckminskning. Och sättet den gör det på, det är att försöka minska antalet gaspartiklar. För minskar gaspartiklar i behållaren så minskar trycket. Så jag räknar antalet gaspartiklar på vänstersidan. Och det är 2 stycken här och det är 1 stycken här i reaktionsformen. Och här på högersidan har jag 2 stycken gaspartiklar. Så trycket minskar om reaktionen går till höger. Så svar. Reaktionen. Förskjuts till höger.